Och titta vad hon drömmer sig bort. Hallå på er! Åh, Helena är ju ute och går med sämnen en liten stund. Alltså, Semlan och Helena har blivit så himla bra kompisar. Och jag tror att Helena känner lite så här att Semlan är ju verkligen deras barn. Att Semlan är Jan och Helenas barn. Och jag tror vi ska faktiskt gå hem nu. Vi har gått på en stor promenad, eller en stor promenad, en lång promenad faktiskt. Vad gör Jan hemma här nu då? Vad står det? Krama någon? Ooh. Det tycker jag absolut vi ska göra. Men han bara står här. Han har ingenting annat han ska hitta på. Han får titta lite på tv så länge. Titta på Politisim. Det låter som något så här Jan-program faktiskt. Perfekt. Jag antar att det tar kvar innan Jan börjar jobbet. Helena borde ju också jobba så att vi tjänar lite pengar. Vi har faktiskt tjänat upp lite mera. Faktiskt så mycket så att vi skulle kunna ersätta den här. Jag har faktiskt inte kunnat laga mat på jättelänge för att vi hade en liten olycka, en liten brand här. Och ja, det gick inte så bra. Kan man ju säga. Är Helena på väg upp nu eller? Ska vi inte dra oss hemåt nu med Semlis? Gå hit. Sådär. Vad stod det? Uppmuntra. Ah, uppmuntra Semlan att göra affärer. Det behöver vi faktiskt göra. Men vi kanske inte ska göra det inne. Jag trodde du redan hade gjort det. Helena. Vi går hit. Och sen så uppmuntrar vi Semlan att göra affärer här ute. Det är dumt att göra det i hissen, tänker jag. Jag tror inte grannarna hade blivit så glad. Här blir perfekt mitt på gatan där alla går också. Kom igen. Jan arbetsdag börjar om ungefär en timme. Ah, titta, det där var väl inte så dåligt. Perfekt. Vi är lite hungriga så det är nog bäst att vi går in nu, Semlan. Nu ska vi se här. Jan, han ser ut som att vara bra. Det är perfekt. Och nu kan vi för en gångs skull laga lite god mat till både Semlan och oss själva. Ät frukost. Rostat bröd med ägg. Det ska vi absolut göra. Och kanske göra lite kaffe. Brygga lite kaffe. Jan, du kanske också vill ha. Jag tror att Jan gillar det här programmet i alla fall. Han var ju lite kramsugen, Jan, så jag tänker att vi kramar Helena här då. Jag är lite sugen på om vi skulle kunna typ... Vi ska se, bjud på dejt, bjud in på hängande nuvarande tomt. Åk, ta semester. Kan man ta en... Nej. Vi ska inte åka på semester. Jag tänkte att vi skulle ta en semesterdag. Det är väl det här man tar den någonstans. Fejk, sjukskriv dig. Ja, det gör vi. Helena, vågar du inte komma in eller någonting? Ja, just det, du hade... Jo, men... Alltså, gud, Semlan är... Med sitt trogna anteckningsblock i handen är det dags för Jan att gå till jobbet, till labbet. Nej, jag vill inte åka med honom. Jag tänkte att jag skulle kryssa ner det där. Vi gör så här. Han är inte ens sjukskriva sig. Jag vill faktiskt ta hand om Helena och hunden idag. Jag har ingen lust att jobba, Jan. Nice. Nu kan vi byta till Helena. Jag lyckades äntligen hitta vad man skulle göra. Så Jan får strunta i och sjukskriva sig idag då. Jäklar. Nu ska vi se, vad gör Helena för någonting? Jan är på jobbet, ja det förstår jag. Okej, hon har fått i sig lite käk. Kanske dags att diska undan lite tror jag. Vad är Semlan? Vad är det nu? Jan verkligen... Okej.
Jag vet inte, det är väl att jag kan gå till honom antagligen på hans jobb om jag vill. Doina! Emka! Ska vi inte göra så här? Ska vi inte göra så här? Vi gör det lite romantiskt idag och se till att kanske baka någonting. Jag vet inte, någonting så här fint till Jan kommer hem. Laga recept på hem, laga husdjursmat, laga hem, laga husdjursmat och semlan. Det måste vi också göra. Jag vill jättegärna göra det. Hundbenspaj med kött. Det lät faktiskt bra. Så vi gör det till semlan med. Hon kommer bli så glad. Men vad ska vi ge? Ska vi ge? Vi kliar lite på favoritstället sen också. Jag har sagt det här förut, men jag tycker faktiskt man vänjer sig väldigt, väldigt lätt med att semlan faktiskt är lila. Alltså, det är så mycket kärlek till semlan alltså. Jag vet inte fasen alltså. Hon är så söt. Vi ska förbereda, göra lite mysigt här och så. Under tiden Jan är borta från hemmet. Och vi ska gå till toaletten också. Jag funderar faktiskt på att Helena vill göra om lite. Hon vill bli en stor lycklig familj. Inte bara med semlan, utan hon vill ju liksom ha barn också. Vill ju spendera 1 000 simdaler på barnprylar. Jag tänkte vi skulle göra det idag. Så där semlan, nu är det bara dags att äta den här maten. Ropa på husdjur för mat. Sådär. Nu. Hoppas semlan tycker det där är gott. Så. Ja då. Perfekt. Och under tiden vi ser till att göra i ordning, köpa lite barnprylar för över 1 000 simdaler, så ska också vi se till att baka. Vi ska inte baka, men laga mat. Då kan man baka en vit tårta kanske. Vad finns det mer? Pannkakor? Nej, jag tror en vit tårta ska vi göra. Så vi går in i byggläget först och främst. Alltså jag undrar vad Jan kommer säga när han kommer hem och inser att jag liksom har, när Helena typ har köpt en massa barnprylar liksom. Det är liksom typ lite pik till Jan. Jag undrar var vi ska lägga semlans. Nej, det får nog stå här. Semlans. Jag undrar vad vi. Jag tänkte skulle vi göra en liten plats här. Är det så att det finns. Vi ställer den där. Vi ställer det här. På den här sidan tror jag. Är det så att det är. Ja, det är fönster där. Okej, då vet vi det. Det finns inte en chans att man kan ställa bokhyllan. Det vore perfekt för ett litet barnrum här. Alltså Helena bara planerar allting själv. Hon bara, nu ska vi ha barnrum Jan. Där! Oj, bokhyllan står faktiskt rätt så bra där tycker jag. Lite trångt, men det funkar. Där kollar vi på barnprylar. Åh, vad spännande! Jag tycker det här är skitkul. Nu ska vi se. Jag tycker allt det här är lika krångligt. Jag kommer aldrig in på de här. Nu ska vi se här. En säng kanske. De har ju kommit med massa roligt. Oh my gud, barndomens under. Vi ska se, vi måste ju ha typ en babykorgen. Har vi. Monsterpottan, det måste vi också köpa till. En liten potta. Den där var ju fin. Det lilla monstret där. Så att en potta ställer vi in i. På toaletten här då. Där får den hamna. Vad finns det mer? Vi ska ha en säng tänkte jag. En säng. Den här sängen ser sjuk ut. Den ser väldigt läskig ut tycker jag. Men det är ju typiskt vampyrsängen. Här ska vi se. Den där gula bandet var fint. Finns det blå, rosa? Tyckte det här gula var jättefint. Sådär. Vi ser till att göra det väldigt fint så att Jan liksom blir väldigt förvånad när vi väl när han väl kommer hem. Tyckte det här var så fint. Måste sätta upp några hyllor och så här.
i rummet här nu. Nej, där. Den där var ju också lite passad där i hörnet faktiskt. Vad finns det mer för någonting som skulle funka till bebisar, tänker jag. Hur mycket har vi spenderat? För jag har nog lite till att spendera. Herr Wolf och fru Mjaus nattduksbord till den här lilla bebisen. Vad är det mer de behöver? De behöver ha, ja, de behöver ha någonstans att sitta när de äter. Så vi ska väl fixa en sån stol fast för barn då, då. Gå tillbaka till barn här och så tittar vi igen på stolarna. Här har vi en barnstol. Finns det något annat? Vi skulle kunna satsa på den där. Det fanns den i trä också. Men då tycker jag den här är lite rolig. För då kan man välja lite roliga färger. Här har vi haft förut när vi har haft barn i Simsium. Där, där. Jag vill ha den så neutral. Där tycker jag faktiskt var rätt så snygg. Men inte så fasligt dyr heller. Där. Perfekt! Jan, han kommer bli så förvånad. Han kommer att tro att Helena är gravid. Men gud, den där såg inte skön ut alls. Vad ska vi mer kolla? Ja, efter någon matta ha här. I det här lilla typ krypinnet. En riktig barnmatta. Kan jag kolla hur det där såg ut? Jag skulle vilja ha en lite större. Behöver ju möjligtvis inte vara... bebismotiv, fast den där var ju söt. Vi sätter ut två såna här, tänker jag. Ser det liksom lite mera barnhörnvänligt också. Och Helena vill absolut att vi ska köpa en sån här stor dinosaurie eller någonting också. Vi tar den här. Vilken färg då? Den gröna var söt. Sådär! Nice! Nu måste vi väl lätta oss spendera över 1000, eller? Jag hoppas det. Ska vi för att vara säkra så spenderar vi lite till. Den här var rätt så dyr. Plus en sån här måste vi ha. I taket till barnet. Nu ska vi se. Det är bra att inreda allting sånt här i tid innan barnet kommer, tänker jag. Inte för att det har kommit någon barn ens, men ja, ni fattar. Nu ska vi se. Lampa också ska vi ha. Gud, den här lampan tycker jag är så fin. Sådär, hörni. Milstolpe avklarad. Helena klarar av. Läs för ett barn i 2 timmar totalt. Bli en förälder. Umgås med snitt 10 barn 10 gånger. Oh. Jäklar, det här ser jättefint ut. Helena, du måste ju liksom gå och beundra det här. Döp om. Ja, man kan döpa de här också. Ställ in färg på intensitet. Kan vi inte bara gå och beundra de här grejerna? Titta på. Sådär. Helena, titta vad fint. Och titta vad hon drömmer sig bort. Åh, vad härligt, hörru. Jag tror minsann att Helena är riktigt, riktigt nöjd över den här... omgjorda liksom rummet till mer barnrum faktiskt. Ja, superbra. Semlan mår bra. Vad har vi mer? Hur gick det med tårtan då? Helena? Det blev ingen tårta. Semlan verkar inte varit så hungrig. Eller har hon stoppat in den här kanske? Vi ska se. Om vi tittar vad som finns här i då. Öppna. Nej, ingenting i kylskåpet verkar som. Men då ser vi till att baka den här tårtan igen då. Kan ju vara att det försvann när vi gick in i byggläget. Så var det nog. Oj då, vad är det nu då?
osäkra känslor, svartsjuk egenskap. Om din partner inte är den närheten, hur ska du då kunna veta vad hen gör? Och vem hen gör det med? Ja, just det. Hon... Oj, vi gjorde ju faktiskt så att Helena var den utav den avundsjuka sorten alltså. Vi ropar på semlan igen för mat här. Får vi se om semlan faktiskt vill äta upp maten. Jag vet att semlan tryck i sig mat flera gånger här i morse, så att hon kan vara rätt så mätt tror jag. Inte så konstigt. Okej, vi behöver ta en liten tupplur också. Så vi gör det sen när vi är klara här. Och Jan kommer inte hem förrän om ett par timmar. Vi får spola fram lite under tiden vi tar tuppluren. Oh, den där ser smarrig ut. Så får vi liksom... ja, blir dålig. Ja, det är lugnt. Så får vi faktiskt se till att... Jaha, det var hon. Ja, men gud, hon vill verkligen nu. Vi har ju sjösat iväg henne förut. Hon kände lukten av nybakat och hon får inte komma in här, vår granne. Ja, vad bra, semlarna äntligen faktiskt ätit upp maten, det är bra. Antar att du inte vill bli störd. Och nej, jag vill inte bli störd, jag sover faktiskt. Jag väntar på att Jan ska komma hem. Vi gör så här. Byt till Jan. Ja, under tiden vi väntar på att han ska bli klar på jobbet. Hur går det för han egentligen på jobbet? Det är en bra fråga. Ja, hörni, det verkar ju som att Jan bara sitter och typ slösurfar. Han gör ingenting av de här grejerna som han ska göra. Vi kan ju ändå försöka vattna en blomma, för det står ju vattna en planta. Alltså, det kan man väl åtminstone göra. Jan, vad är det med dig? Är du hungrig också? Vi kanske ska gå upp till lunchrummet och käka lite då. Här har vi ju lite köp mellan mål. Sandwich... Fusk bacon sandwich, läsk. Ta den här sandwichen. Det var ju så svårt. Nu är det dags att käka lite sen då. Och Jan har ingen aning om vad som för sig går hemma alls. Jag tänker att vi kanske... Men gud vad... Han vattnade ju flera. Men gud vad han drällde, alltså det är typiskt Jan, han är så slarvig den här rackaren. Ni kanske har märkt att jag brukar göra, att jag gör lite längre videos när jag spelar Sims. Det är bara för att jag tycker att det är roligare att man tittar på längre videos på Sims och så. För då hinner man göra lite mer och så också. Vad tycker ni om längden som jag har på Sims när jag väl spelar det? Ni kan väl kommentera det nere i kommentarsfältet. Det är alltid mellan typ 13 minuter till 25. Det är väldigt olika. Så där. Han verkar väldigt glad och munter i alla fall. Jan. Ge lägenhetsnyckel vill han ge till någon. Träffa någon ny. Oj då. Ge ett serum till arbetskamrat. Det lät inte så himla roligt. Vad är det för typ av serum undrar jag? Helena har ju sin rätt att vara lite så här osäker på Jan på ett sätt. Så. Jag tänker att vi ska gå lite tidigare från jobbet faktiskt. Så. När Jan äter upp här så går vi. Vi tar lunch och sen så drar vi hem. Gå tidigt från jobbet. Intjänade pengar, 44. Nice. Inte lika bra som tidigare, men det är för att han inte har gjort någonting idag. Jan, den slarven. Alltså. Sådär, hörni. Då ska vi se här. Helena ska göra så här. Hon är lite spänd. Det är ingen som fyller år, så vi gör bara så här. Kalla till bords. Jörga! Jan, här. Välkommen hem. Här får du lite tårta som jag har gjort idag. Jag hoppas du tycker den är god. Och ser du,
Ser du här på sidan? Vad som står här på sidan? Men gud, vem är det som låter? Jaha, det är grannen. Försöker trycka in sopor. Hon lät som fasen. Tycker vi ska omfamna Jan. Hon är väldigt, väldigt spänd, Helena, nu. Så att vi får hoppas att det här går vägen. Att hon kanske känner sig mindre spänd efter hon har kramat honom lite. Ja, det där kändes mycket bättre, tror jag. Lite i alla fall. Vi kanske ska ventilera, men jag vet inte. Vi ger en liten slängkyss tillbaka. Jan, jag vill jättegärna att du ska komma och... småprata här kan vi ta. Jan, jag vill jättegärna att du ska komma och se på det här som jag har gjort idag. Jan? Han var inte lika intresserad på att kika på det här. Han fattar inte. Titta här, Jan! Kolla vad jag har gjort idag! Jag har köpt en massa barnprylar! Är det inte fint? Är det inte fint, Jan? Espina. Alltså gud. Jag tycker så här då. Vi försöker att skaffa barn med Jan. Vi får se om Jan verkar vara på det. Det förslaget. Wabadoo. Brush you. Jag tror det. Hörrni. Jag tror att Helena blir... att de kommer få ett litet barn här snart. Vi får hoppas på det. Var har vi hunden någonstans? Där har vi semlan. Men gud, vad är det för musik? Perfekt! Ja, hörni. Jag är väldigt spänd på att se hur det här kommer sluta. Helena vill ju verkligen bli gravid. Och då somnade direkt. Och få barn. Helst flera stycken, antar jag. Vi får se den spännande fortsättningen framöver. Ha det så himla bra. Och glöm inte att kolla in videon som kommer här. Efter jag har sagt hej då. Hej då!